Vad heter du? Victor, perfekt. Kom hit. Titta, du ser ut att vara en kille som är van att hantera pengar, eller? Ibland. Det är raka besked. Victor, ge honom en stor applåd, tycker jag. Va? Bra, vad jobbar du med? Vad gör du då? Jag jobbar i hantverksbranschen. Är det sant? Okej. Ja, och du är på tid. Ja, det är bra. Det är härligt. Det gläder mig. Hantverksbranschen, men du, ett hantverk, ett riktigt hantverk, det är ju när man är utomlands. Jag vet inte om du har upplevt det någon gång. När man går utomlands och åker ner till Sydeuropa och råkar ut från de här bluffmakarna, vet du, som växlar pengar med. Är det någon som har varit med om det? Man växlar pengar och så förlorar man alla pengar. Har du aldrig sett det? Det är jättekul. Det är det du gör ikväll med det. Har du några pengar? Du har inga pengar? Nej, du är hantverkare. Förlåt, det syns ju inte de pengarna. Nej, okej. Okay, vi gör så här. Jag har ett par stycken pengar här. Det här är mina pengar, men jag tänkte att du kan få låna dem här. Alltså, det är bara för att illustrera hur de här bluffmakarna, de här skurkarna, banditerna gör. Det här är 18 stycken 20-kronor sedan. Det är ingen present, som sagt, utan det är bara så att du förstår. Okay. Vad vill du ska göra nu? Gör så här. Ge mig 7 stycken av dem. En cent, så att alla sätter vägen. Ja, det är väldigt viktigt, så att det, ingen tror när man då ska växa pengarna här, så ingen tror att det blir något fel. Alltså, 2, 3, 4, 5, 6... 7. Bra. De här 7 är dina. Det innebär att om vi hade 18, hur många har jag kvar här? Okej. Se lutande tornet i Pisa framför dig. Ser du? Det är också byggnadsverk som är bra. Hör du? Okej. De har räknat på samma sätt om man säger så. Okej. Okay. 18 minus 7 blir 11. Så, ja, för det är 11 som jag ska ha. Och idén är, det där är dina pengar, det här är mina pengar. Och inte för att jag misstror det på något sätt, men jag tänkte att jag ska bara ta och kontrollräkna för säkerhets skull, för det ska vara 11 kvar här. Okej, okay. Jag litar inte riktigt på det. Så, kom, ställ det här bara lite grann så att du... Gå inte för bort här, för att till höger om dig står Bosse. Bosse är min osynliga assistent. Du kan inte se honom, han står till höger om dig. Du kan killa honom under hakan, han står precis där. Bara killa honom. Kill. Vet du varför Bosse är glad? Nej, han är 2,40 lång. Han gillar hantverkare. All right. Kolla här. Bara snabbt kolla, bara för kolla. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Du ser, det fattas en här. Det gör ingenting. Det är sånt som ska hända när man räknar. Du vet hur det är. Okej. Så jag får en utav dig. Så filmar. Då har jag alltså 10 plus 1 blir då. Det är inga problem, eller hur? Nej, lägga på igen, det är inga problem. Lägga på, no problem för dig. Ta bort pengar, eller inga problem. Hantverkare. Okej, nu gör vi så här. För säkerhets skull. Så jag kontrollräknar så att det inte händer något konstigt. Jag litar på det, men jag måste göra det då. Du förstår va? Det är så det får. Okej, kolla. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Nej, vänta, det är 10 här. Jag måste ha en till. Jag ska ha 11. Så en till. Tack så mycket. Fint. Nu har jag... 11, 10 plus 1 är ju 11, ja precis, så då gör jag bara kolla, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, ja det här är lite fel, nu kanske det är som tror att jag står för, att jag räknar fel på något sätt, så vi tänkte, jag överlämnar till dig, jag litar på dig, gör så att du tar dem, jag tar dina pengar som du har kvar här, jag håller dem här så du ser dem, räkna ner de här korten, en i sänder med hand, se vad det är, hur många det är, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Du ser man. Ge mig 3. 1, 2, 3. 10 plus 3. 13. Kolla här. Du får tillbaka 1. Du får tillbaka 2. Nu var det svårt. Men det är 11 som jag har kvar. Jag ska bara kontrollräkna för säkerhets skull. Kolla här. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8, 9, 10, 11, 12. Vänta, nu är 13 här. Det är lite för många här. Det är 13 här. Så du får tillbaka 2. Du får tillbaka 2. 1, 2 så. Då borde det bli 11 kvar. För det är 11 jag ska. Då borde det stämma. Ja, precis. Kolla här. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Nej, nu är det bara 10 här. Nu är det lite fel här. Vet du vad jag gör? Så att ingen tror att jag ska inte ens hantera pengar. Jag ska inte ens hantera pengar. Det gör så att jag lägger dem i min plånbok så. Okej? Okay? 10 stycken. Lägg på en för säkerhets skull. Lägg på en. Perfekt. Bra. Ge mig de andra pengarna. Så, jag håller de här. Du tar de där pengarna som ligger där. Nu är det ingen snack om saken. Okej?
Allihop så. Fint. Räkna dem en i sänden, en här kan du göra det. En i sänden. En, två, tre, fyra, fem, sex, sju, åtta, nio, tio. Jag vet inte hur han gör det där, men det är på något sätt gör han det jäkligt bra, va, på något sätt. Fan. Hur många hade du? Hur många har du kvar? Hur många har du kvar? En, två, tre, fyra, fem. Okej, okay, då gör vi så här helt enkelt. Gör så här. Lägg på de pengarna en i sänder på här. Bara försök så. Nu ska jag inte röra någonting. En, två, tre, fyra, fem. Bra, nu kan det inte vara något problem. Du, fem. Ta alla fem pengar. Ta fem pengar. Allihop, rubb där. Jag ska inte röra dem alls. Så här. Bra, nu gör så att du räknar av 11 stycken. Ge dem till mig. Resten får du behålla. Okej? Okay? Är du med? En, två, tre, fyra, fem, sex, sju, åtta, nio, tio. Har du inga pengar kvar? Då har vi ingenting mer att göra med, va? Tack så mycket! Efteråt så gör vi det på riktigt. Okej.